Hallå ja! Hjärtligt välkomna hem till mig! Eh, den här veckans special nummer handlar om hur vi kommer bo i framtiden. Ja, och så här ser det ut hemma hos mig. Inget märkvärdigt. En liten soffa och en TV som jag kan tända med hjälp av en sån här fjärrkontroll. Men hur tror ni att det kommer se ut i framtiden? Kommer vi ha en massa smarta tekniska prylar som kan styra alltihopa från ett och samma ställe kanske? Dela gärna med er av era tankar på kalleanka.se snedstreck uppfinningar. Lycka till!